Entry team, additional operators have just arrived. Välkommen Quintus, och vi får se, vi ska tydligen ha fått en battle crate av det här. Nej, tydligen har vi inte fått det. Enligt, nu ska jag se nu här, bara för att, så att jag inte snackar goja. Ghost War Crate. A free Ghost War Crate you can unlock after reaching Ghost War Prestige 1 for the first time. Bra, då har vi fått den. Ska vi se vad fan det finns i den då. Som sagt, jag boykottar dem här om man köper dem. Men när det kommer till att få dem för prestationer i spelet så har jag betydligt mindre emot dem. Okej, det där var skräp. Det var lite mindre skräp, men jag har för mig att jag redan har den. Eller har någonting liknande i alla fall. Jag vet inte om det där är en icon eller inte. Okej, okay, så nu är alla våra klasser tydligen låsta. Om jag behöver sitta och göra om, nej, som tur är behöver jag inte göra det. Men jag ska inte sticka under stol med att det hade varit väldigt frustrerande om jag skulle behöva sitta och... Jaha, så tydligen så behöver jag nu låsa upp allt igen. Är det det prestige går ut på? Det var ju inte riktigt vad jag hade väntat mig, men okej, okay, vi tar det och springer med det. För hade jag vetat att det var det jag behövde göra, då hade jag inte lagt det hela på quick hands. Och ja, vi har i alla fall DLC operatören att leka med, så. Vi kör Uplink då. Jag har ingenting emot Uplink som spelläge. Jag vet inte riktigt varför jag sitter och skriver här till dig när jag lika gärna kan svara på dig. På det vanliga sättet, men ja, det verkar i alla fall som att jag nu måste i princip börja om från början. Intressant mekanik, om det inte vore för att jag finner en aning frustrerande. Men jag har som sagt redan, jag har ju redan vissa mekaniker här som, och vissa klasser upplåsta tack vare mitt season pass, så allt är något. Hade jag inte haft det så hade jag antagligen blivit fullständigt vansinnig. För då hade jag ju varit tvungen att spela Recruit. Och finns det någonting tråkigare än att spela Recruit dagarna in och dagarna igen då? Det är tveksamt. Men jag ska ta en titt på det där skin, legendary skinet vi fick. Om det är en icon eller inte. Och om det är en icon, varför är det något sinnessjukt likt det man fick med Season Pass? Jag ska försöka att fokusera mer på att snacka om själva spelet istället för att snacka om hur mycket jag hatar det faktum att jag inte bara kan lägga dem den ungefär 200-300 det skulle kosta mig att i en vanlig affär eller i spelets affär bara köpa Rainbow Six-operatörerna och Bowman, vilket är de jag vill ha. Så, då fick vi dig. Rör oss vidare. Och sticker innan vi får lite artilleri på huvudet. Ah, fan också. Jag råkade aktivera en Battle Rage utan att faktiskt använda skiten. Det är en rätt cool funktion, om inte annat. Okej, okay, så nu disconnectade i princip alla. Och istället för att det blev någon host som... Japp. You have been disconnected from the session. Japp, det var ju trevligt det. Sätter vi igång och gör om det här då. Jag vet inte riktigt vad det är som har hänt med Ghost War eller Ghost Recon generellt senaste patchen. Det var någonting är bara väldigt, väldigt underligt.
Men vi kan väl kolla det så länge. Jag undrar om inte Trappern i sådana fall skulle kunna få. Alltså för Trappern tycker jag ändå är för lik. Så, Icons Jura. Unidad är en Icon. Det här är alltså Unidad Icon. Den kan du bara få i ett pack. Om man då går till Costumes och kollar Unidad här. Nej, de var faktiskt inte speciellt lika. Jag får böja mig för att de faktiskt är inte allt för lika. Men jag tror faktiskt att jag väljer Costume Future Soldier på den outkit, den istället. Jag tycker nämligen det kitet är väldigt snyggt. Så, då har vi nästa match. Så får vi hoppas att det går bättre nu utan att folk disconnectas och allting sådant. Jag vill för övrigt tipsa er om att om ni vill vinna lite Rainbow Six Siege-grejer så har jag just nu en tävling på min Facebook-sida. Länk har ni där. Så det är bara att gå in där och ge mig ett bidrag. Om ni vill ha en Rainbow Six GB eller år 3 Season Pass till Rainbow Six Siege. Och just nu känns det lite som att jag är en reklamspeaker. Jag vet inte vad det var som hände om jag ska vara helt ärlig. Jag blev bara disconnectad. Och jag antar att det är bättre än alternativet. För att jag har haft rena krascher helt enkelt. Där spelet bara rakt av har kraschat. Det är någonting väldigt frustrerande när du försöker att samla, alltså gå upp i graderna. Så, confirm. Allt ska vara väl. Den här matchen verkar redan vara in progress då, men... Så, då kör vi med det här kittet som faktiskt är rätt nice. Har ingen ryggsäck heller. Det är synd att vi inte får det cloaking-system som finns i Future Soldier. Det hade varit väldigt nice att ha det i Ghost War. Det hade kanske varit lite OP, men med tanke på att de ska lägga till... Med tanke på att de ska lägga till operatörer och klasser och allting sånt, så känns det som att det systemet kanske inte är så långt borta trots allt. Också lite kul att vi har AR-15 magasin på oss. Jaha, de blev fullständigt... De kallas det pro, men det första som händer är att de blev fullständigt nermejade. Och det... De som återstår på den här flanken, det är jag och en annan prickskytt. Och jag missar givetvis den här jäveln. Därför att jag inte... Kom igen, vart? Och där dog jag. Välförtjänt, jag stack upp huvudet för högt. Och så vår lilla cowboy här. Vi får se om... Det är en clutch. Ni vet hur det låter, clutch or kick. I det här fallet så är inte det lika gångbart, men... Vi får helt enkelt se om vederbörande kan hämnas oss alla. Det vore verkligen trevligt om så var fallet faktiskt. Å andra sidan, jag är inte speciellt långt bort. Men jag är antagligen compromised. De måste hålla koll på vart jag dog någonstans. Det är grundläggande att man gör det i det här spelet. All friendlies down. Objective is lost. Nej, men jag kan inte säga annat än att på just den matchen så förstår jag exakt vad som hände. Därför att Pro Tector och Pro Ekexis, de verkade köra sitt race ganska bokstavligen sådant genom att
genom att helt enkelt försöka rusha fienden. Men, och sen så var sen så fungerade inte det, utan fienden var beredd på taktiken, så fienden sköt, bara såg till att skjuta dem rakt av. Och det var bra beslut av dem. Alltså verkligen bra beslut. Synnerligen bra beslut. Så då. Alltså det här med att jag inte kan välja vilka klasser jag vill. Alltså jag börjar undra om det är en bugg. För det känns inte som att. Vi kör extraction. Så då kan vi antingen vara disruptor eller predator. Jag tror vi kör predator. Alltså det känns som att det är en bugg. Det känns inte. Jag förstår inte varför allting bara ska bli resettat på prestige. Men som sagt, vi får se. Det, jag kan ha fel om den delen också. Jag ska se om. Yes, det är avsett att det är helt avsiktligt att skill tree items och liknande blir avstängda förutom de man låst upp via season pass. Check, så länge jag kan låsa upp dem i bakvänd ordning så att säga, så att jag inte behöver vänta till prestige 45 för medic igen. Så är jag väl ändå nöjd. Det är i alla fall tanken. Då så. Det här innebär att jag kommer få lära mig spela en hel del klasser som jag sällan spelar. Så ur den synpunkten så är det här väldigt roligt. Men som sagt, hade jag inte haft season pass så hade jag nog blivit rätt förbannad. Heads up, we got enemy activity. Finns det någonting jag dock skulle ha ut ur ett av PvE-packen så är det dock M16 som hon springer upp. Att ha den med granatkastan tror jag skulle vara rätt nice, även fast M16 i sig är aningen missbildad. Jag tror att vi hänger på prickskytten här och understödjer hans framryckning. Enemy drone. Watch it. Någon gång ska jag ta en titt på hur Arnold Schwarzenegger är klädd i Predator och utrusta den här damen därefter. Därför att jag vill verkligen att hon ska vara lite avge en actionhjälte-vibe. Men just nu tycker inte jag att hon gör det. Så någon gång får jag som sagt ändra. Jag har utrustat en av mina singleplay-karaktärer en gång i samma outfit som Duke Nukem. Och det vore faktiskt rätt nice att göra med den här också, även fast det är Predator. Frågan är nu om det finns någon i huset där uppe. Om det inte gör det så vill jag nästan. Det fanns en tillräckligt nära om inte annat. Ja just det, nu kommer jag ihåg den här kartan. Det var den första kartan jag körde i det här spelläget. Det där gick inte bra. Jag spenderade för mycket tid nedanför det förbannade huset istället för att faktiskt försöka att avancera långsamt under skydd. Sen så är det ju så att Predator är inte riktigt gjord för den sortens spelstil att försöka smyga sig in heller. Herrskapet behöver röra på sig. Det är lite frustrerande att det finns en
fungerande taktik, ska vi väl kalla det, i att bara stå och vänta på ett hustak. Som sagt, aningen frustrerande just nu. Men... Jaha, så när de inte är på mitt lag så väljer de där zoomarna att prestera. Det var ju verkligen trevligt. Nåväl. Sidbyte. Så vi kan antingen köra Gorilla och vår fransman här. Eller ska vi pröva... Jag tycker faktiskt vi kör Pathfinder. Så får du ha Quick Hands och Scorpion. Och så. Pathfinder är inte heller en sån där klass som jag är sådär jättevan vid att spela. Men just nu har inte jag världens beslut i frågan. För de klasser jag är van att spela, de har inte jag längre. Vi gömmer oss på toaletten precis som Indiana Jones. Tydligen här, det har inte fixat ett ordentligt sikt. Heads up, I'm placing a mine over here. Inte fixat ett ordentligt sikt, ett Scorpionen heller för den delen. Och så den gamla lärdomen kring minor. Wait, minor placeras på trappan. Och anledningen till att de placeras på trappan är för att om man placerar dem på annan plats så kan de diffusas lite för enkelt. Jag tror förresten jag såg lite mer vad det var som hände förra gången. Han var visst på det taket, men det här taket har betydligt större sandsäckar. Jag tar skydd bakom. Vi får se om härskapet bemöder sig att dyka upp den här vägen. Så att vi kan sätta en... Jo då, där är de. Jag exponerade mig så snabbt som jag vågade. Enemy drone, watch it. Ja, de kommer ju få syn på mig. Man down, man down. Enemy drone overhead. Okej, en gick på en mina. Trevligt. Var har vi våra vänner då? Crap. Om de är där uppe så är jag rätt körd. Därför att jag har inte skydd åt det hållet. Shit, inte tillräckligt mycket i alla fall. Jag kanske bara borde gömma mig här. Bara liksom hålla mig undan. Jag tror inte det skulle vara så effektivt. Men det vore kul. Okej, så de gick på ännu en mina. Trevligt. You need to get somebody up, dude. I'm good here, thank you. Great team player, man. Great team player. Dead men don't talk. It's literally weakening the guys being dead. Could you be quiet, please? Thank you. The enemy team has our HVT. Great job. Says the dead guy. He's killed three guys. Yes. The mines killed three guys. They were killed because they're stupid. The enemy has extracted the target. We lost this one. Great job.
Once again, the people who died doesn't get to talk about it. No. The guys dying trying to get the other teammates up. Åh, trevligt. Så kanske vi kan låsa få ännu en skill point. Så att vi faktiskt kan låsa upp någon av de klasser vi kan spela. Jag gillar inte att sitta och tjafsa med folk, men i det här fallet så förtjänade han det. Så, vi ligger på 3 och då kan vi låsa upp lite skills som till exempel några av de klasser vi faktiskt kan spela. Så då väljer vi Ranger först av allt, eftersom Ranger är den klass jag är utan tvekan bäst som. Jag låter de andra rösta här. Vi bytte tydligen lag, så nu är vi med Protector och Pro-Exis igen. Det här blir antagligen sista matchen för nu. Jag kommer antagligen hoppa in i World of Warcraft eller någonting annat sådant sen. Så nu kör vi tydligen Uplink och... Jag kommer försöka köra Ranger. Vi har Quick Hands, vi har PSG. Det är lite ironiskt för vi spenderade... Jag låste i princip upp SAS-12 för verkligen inte länge sedan. Och nu har jag förlorat den igen. Yes, vi är redo för det. Jag är lite bättre på att skjuta med en 14. Men jag behöver ladda om. Är det någonting som Ranger har dåligt om så är det faktiskt ammunition. Vi ska se till att vi avhjälper den bristen innan vi fortsätter. Det finns inget sätt som jag ska ta mig upp på det taket. Nej. Det är faktiskt lite intressant. Innan Uplink-kartorna dök upp så fanns det nästan inga kartor där du kunde klättra upp på höga byggnader som... Han är bekämpad. Det där var verkligen frustrerande. Vi fick en av dem bara för att missa den andra. De lyckades plocka upp sina polare i alla fall, så vi får se om de har lite tid för mig också. Det hade de. Oh fuck, den där granaten kommer vara väldigt ohälsosam. Laddar om och avancerar. There we go. Frag out. Här han fick honom. Trevligt, trevligt. Det är mycket trevligare att spela med de här killarna därför att trots att deras första rush där inte fungerade speciellt väl, och då menar jag deras första rush i första spelet, så är det faktiskt jag kör Disruptor. Disruptor tror jag kan fungera bra med de här personerna.
Ja just det, jag har ju tappat alla mina bonusar kommer jag ju på också. Inte bara liksom klasser och allting som utan även bonusar. You're the area and prepare for the satellite update. Enemy drone spotted. Lite mer ammunition med den här karaktären, så. Jag är i alla fall glad över att jag har fått behålla hur de ser ut. Hade jag varit tvungen att designa om dem igen så hade jag antagligen bytt min brutit en tradition. Det är att alla mina assault är kvinnor, alla mina marksmen är män och mina support är splittade däremellan. Så jag har ett jämnt antal män och kvinnor som mina operatörer. Tanken är att varje också har lite av sin egen backstory. Jag tycker om att sitta och hitta på sånt. De är designade därefter. Jag måste få tillbaka min stamina innan jag kan avancera längre. Men jag har i alla fall täckt mina vänner under paraplyet. Det finns inte så mycket för, inte så mycket för oss att göra där. Nedhållande eld och vi fick honom. Det där gick fort. Det gick faktiskt väldigt fort, om jag får säga det själv. Inte tillräckligt för att vi skulle få komma upp till level 4 dock. Ah, de stack. Då gör jag detsamma. Tack för att ni hängde på, men jag tror att det är dags för mig att hoppa över till något annat spel. Jag har suttit med The Ghost War i nästan en timme nu och jag är inte helt övertygad om att jag pallar med en match. Ah. Fick jag en abandoned match penalty för att jag lämnade en match som var redan avslutad. Är ni på riktigt? Ja. Jag tar det som ett tecken. Definitivt. Får definitivt räcka för den här gången. Men tack för att ni höll med sällskap. Det var mycket trevligt. Toodles.